Uppgift nummer 9. Lösa kohunerna. Vi börjar med A. Så har vi 5x. Där med 8. Så där med x. Är lika med 36. Om vi förenklar. Så har vi 5x. Så där med x. Där med 8. Är lika med 36. Så förenklar vi ännu mer. Den här. Så har vi 4x där med 8 är lika med 36. Nu kan vi tänka att vi börjar med addition och subtraktion hela tiden. Så har vi plus 8 där. Vad vi kan göra är vi subtraherar båda led med 8. Så att den här blir 0. Så har jag bara 4x. 4x på vänster led. Och sen 24. Nej, 28. 36 plus 8. 28 plus 8 blir 36. Okej. Okay? Och då vill jag inte ha 4 där heller. Och så motsatsen till multiplikation är division. Så dividerar jag båda led med 4. Så x är lika med. Fel nu. X är lika med. Vad blir det? 7. Ska vi titta på B. Vad säger B? Vi har 5x. Så tar jag med 4. Är lika med 3x. Och där med 5. Okej. Okay. Det bästa ni kan göra är att samla alla x först. Okej. Okay. Och den som ni ska göra för, göra till 0. Är den som är minst. Den som är minst här. Ser vi att det här är som är minst. Så jag vill inte ha den. Jag vill göra den till 0. Vad kan jag göra? Så subtraherar jag båda led med 3x. Minus 3x. Så. Så har jag. Och sen förenklar jag nu då. Så har jag 5x. Subtraherar jag 3x. Minus 4. Är lika med 5. Den här blir 0 nu då. Förenklar jag ännu mer den här. Så får jag 2x. Så tar jag med 4 är lika med 5. Och då negativ 4 vill jag inte ha. Så om jag kan addera båda led med 4. Så. Det här är 0 nu. Så har vi 2x är lika med 9. Dividerar. Jag vill inte ha 2 där. Och då måste jag dividera båda led med 2 nu. Så får jag bara 1 där. Så har jag bara x är lika med. Ni kan skriva på det här sättet. Eller skriver ni 4,5.